att, men jag har ju, det är 518 stycken på de här pappren, så det kan ta lite tid att leta på vilka förare. Men vi försöker hjälpas åt, Stefan, så mycket det går. Om du ser numren så försöker jag att ta fram vilka förare det är. Ja, jag tänkte om jag kunde få några i träffen i varje fall.